Jaha, Haslund. Dagens match, en känns som en vanlig dag på jobbet. Ja, trummar på som vanligt. Mm. Två mål tidigt efter 15. Punkterade vi matchen redan då? Ja, det kändes som att vi fick ett bra övertag. Alltså. Sen stängde vi betygen. Ja, sen trillade de in i stridsrum. Ja. De gör ju det nu för tiden. Gör ju så. Det är skillnad mot, alltså, förut så var vi alltid, släppte vi alltid in mål i... Ja, men det är så tråkigt att behöva jaga. Alltså. Jag vet, vad är det, tre matcher vi har nu? Ja. Med nollan där, va? Med nollan dessutom. Ja, det är lite roligare för målaktien också. Ja. Om jag säger årets mål hittills är dåliga, vad säger du då? Nej, det gjorde jag mot Amauta. Men däremot, stark andra plats idag. Det är så. Han skottade, det är rätt snyggt. Ja, vi får lägga upp en omröstning på hemsidan. Ja, hemsidan. Absolut. Nej, det var många som var bra där. Hasse. Ja. Det är riktigt många. Larsson alltid bra. Ja, Pierre, två matcher nu, två mål. Ja, skönt att han fick sätta den här på slutet. Jag tror att han var rätt nöjd. Exakt. Nej, vad säger du? Sol, en pilsner? Ja. För fan, vad drag. Ja.